vit skjorta, för det syns väldigt tydligt att man har då, det buktar ut så här konstigt. Men sätter man på sig en sån där PK-marxist kulturarbetar randig tröja så går det väldigt bra, för då syns den inte alls under, utan man ser bara ut som man är ännu mer muskulös än vad jag är. Och då blev det liksom så här konkret, jaha, nu ska jag ju, det här köper jag in då på mitt egna företag, jag ringde min revisor, hur ska jag bokföra den här då? Jaha, är det här en del av din yrkesutövning? Ja, det tyckte revisorn att det var, för att det här är ju då någonting du måste ha på dig för att skydda dig från att bli mördad när du utför ditt arbete. Hur ska vi, vilket konto tar man det på då? Ja, det var ju besvärligt. Till slut så enades så sa han, ta under kontorsmateriel. Och så kom jag in och så jobbade jag vidare med de här frågorna, så kom jag i kontakt med Turteatern som gjorde en pjäs som nyligen har gått som heter Sånger för Norden. Och då visade det sig att alla de här skådespelarna, konstnärerna på scen, hade precis samma skyddsväst på sig som en del av rekvisitan. De skulle föreställa nazister. Och då hade de här svarta skydden, ser ganska dramatisk ut när man har den utanpå sig. Och då pratade med regissören Nils Poletti som sa att ja, det här är en del av våra rekvisiter, men vi hade ju kunnat lösa det mycket billigare. Men det är ju nödvändigt för oss, eftersom vi lever under de här ständiga mordhoten, att våran ensemble ständigt har skyddsväst på sig när de framträder på scenen. Jaha, är det den här billiga då ifrån det här företaget så som kostar bara, så här, ja just det, den kostar ju bara 2000 kronor, den är då den billigaste modellen, det var den billigaste vi kunde hitta. Och så har vi då funderat på att ha teleskopbatonger även bakom scenen som då ensemblen kan ta fram när anfallet skulle komma. Men så gärna så att det skulle liksom vara för långt, så istället så har vi vidtagit och så börjar rada upp alla de här skyddsåtgärderna. And we're sort of fine with this. Det här är liksom normalt. Så här, alltså, vi lever i en demokrati, Sverige, där staten fullständigt negligerar skyddsbehovet åt tusentals medborgare. And we're sort of fine with it. För vad var det som egentligen hände då åren runt 2010 där? Jo, det var att de här grupperna övergick från att vara utomparlamentariska grupper till att bli en del av det parlamentariska systemet. Sverigedemokraterna kom in i riksdagen och kunde då omsätta våra skattemiljoner som vi betalar in till att organisera en verksamhet där man då organiserar, man identifierar måltavlorna, utför research och terroriserar, trakasserar, förmedlar detta, vi kommer att återkomma till. Så vi lever nu i en situation. En kompis till mig som råkar vara fackföreningsordförande, hon skrev en sak som kunde uppfattas som kritisk av Sverigedemokraterna och får då genast veta att hon ska bli gruppvåldtagen, hon ska bli mördad, hon ska bli misshandlad, hennes barn ska råka ut för massa saker. And we're sort of fine with this. Det dras liksom inte något stort larmsnöre. Två forskare på Linköpings universitet som skrev en rapport om Sverigedemokraternas väljarbas blev utsatta för så grova mordhot så att de inte kunde arbeta längre på sin arbetsplats. Forskare, and we're sort of fine with this. Man får väl skylla sig själv lite grann när man jobbar med de här frågorna. Alltså den 14-åriga skolflicka som menar att Sverigedemokraterna, ska de komma till våran skola? Det vill jag inte vara med om. Hängs genast ut från de här sajterna. Mordhotas, ska gruppvåldtas och liksom behandlas på det. And we're sort of fine with this. Det är liksom okej i vårt samhälle. Alltså jag har just skrivit en debattartikel om detta där jag liksom började titta efter alla de här exemplen. Så fort man på något sätt berör Sverigedemokraterna så får vi veta att vi ska råka ut för detta. Detta är en del av ett parti som har då en agenda i Sverige och som då agerar stam åt en stor rörelse. Igår kväll så blev ett stort mediehus i Sverige omringat av nazister som då skulle misshandla journalister. Man hade tydligen en skåpbil med sig. And we're sort of fine with that. De debattartiklar vi läser handlar mest om hur viktigt det är för nazisterna att få marschera. Det kanske är viktigt att nazister ska få marschera i ett samhälle. Jag själv är lite skeptisk till det där, måste jag erkänna. Men okej, jag kan ställa upp för det. Alla ska få demonstrera. Och det vill läsa liksom debattartiklar efter debattartiklar om det. Hur viktigt det är att dessa, även de vidrigaste positionerna i samhället måste få komma fram, måste ha sin yttrandefrihet. Och staten slår benhårt ner på den som sjunger en psalmsång framför nazisterna. Du åtalas, där är det helt plötsligt, det finns hur mycket resurser som helst, att åtala och döma.
De som satt upp i samband med sin nazistdemonstration, så var det några så här ungdomar som satt upp ett kärleksplakat på en bro. De åtalades tydligen och dömdes för skadegörelse. Det var några som samlades utanför moskén nu när alla de här moskéattackerna, så var det några som samlades utanför moskén och lavbombade moskén. Alltså de var tydligen då någon sorts lagföring där för olaga sammankomst eller någonting sånt där. Där står samhället benhårt ner. Men alla vi som lever under de här ständiga mordhoten, vi lever ensamma i det här. Och vänjer oss på något sätt, så vi vänjer oss vid att man ringer sin revisor och frågar vilket konto ska jag bokföra min skyddsväst på som jag behöver mitt använda. Det är inte arbete. And we're sort of fine with this. Demokratin står inför en enorm utmaning här. Demokratin är hotad som system. Konstnärer som målar det kvinnliga könsorganet ska enligt Sverigedemokraterna spärras in i fängelse. Carl Johan De Geers gjorde den berömda skända flaggan målningen, ni vet. Den ska brännas på bål. I senaste opinionsundersökningen hade Sverigedemokraterna 19% av rösterna och låg däremot exakt i rygg på Moderaterna som fick 20,5% eller något sånt där. På väg alltså till Sveriges näst största parti. Hur ska den här lagstiftningen se ut sen då? När konstnären ska spärras in i fängelse för att hon har råkat måla ett kvinnligt könsorgan. När vissa konstverk tydligen då ska brännas på bål. Av ett parti som säger att i framtiden så finns det inte någon behov av andra partier. Vi kommer att bli störst och de andra partierna kommer att försvinna. Tack så mycket. Tusen tack. En stor applåd till för att ni delade med er. Yes, vi fortsätter en stund till med lite reaktioner på det vi har hört. Vi börjar med Björn Wiman, kulturchef på Dagens Nyheter. Välkommen. Tack så mycket. Och jag är väldigt hedrad över att få vara här. Tack för att jag har fått lyssna på det ni har att berätta, det som vi alla säkert har hört, skakande berättelser, och för mig som kommer från ett av de här stora mediehusen som Henrik berättade om här, så är det naturligtvis så att vi lever i en annan situation. Igår var det som någon sa, Ola och Henrik sa här, ett antal personer från Svenska motståndsrörelsen ute och kretsade kring Expressens och Dagens Nyheters redaktion i Marieberg i Stockholm. Vi, den stora majoriteten journalister i Sverige idag som arbetar på redaktionerna, vi har tjocka dörrar. Vi har slussar och säkerhetssystem, säkerhetsansvariga, rutiner för sånt här. Vi är inte rädda. Det finns en liten majoritet av reportrar, oerhört modiga personer, som arbetar med det här och som lever med det här in på bara huden 24 timmar om dygnet. Men den stora majoriteten av oss som är på svenska tidningar idag är inte i närheten av det ni berättar. Därför att när hoten kommer mot er så är ni i era hem. När hoten kommer mot oss så är vi bakom våra säkerhetsslussar. Efter det ni har berättat det här idag så kanske känns lite konstigt att börja det jag tänkte säga i en lite annan ände. Nämligen i Istanbul. Jag var där förra helgen och besökte ett museum som är en av de märkligaste platser som jag har sett i hela mitt liv. Det heter Oskuldens museum och det är ett monument som Nobelpristagaren Orhan Pamuk har byggt i symbios med sin roman Oskuldens museum från 2009. Om ni inte har varit där så försök att åka dit någon gång under er livstid, för jag kan garantera att det är en av de mest enastående, gripande och svindlande upplevelser ni kommer att vara med om. Och varför är det då det? Ja, vad han gjort? Han har samlat tusentals till synes meningslösa objekt från Istanbuls historia och ställt ut dem i vitrinskåp på väggarna.
Vad är det för poäng med det, kan man fråga sig. Tänkte återkomma till det lite senare. Det är ett exempel på vad en människas besatthet, inte mani, gränsande besatthet, kan åstadkomma. Ibland kan man tycka att den här konstnärliga besattheten kan vända sig ifrån världen, men jag tror att det är själva verket just den besattheten som är unik för många konstnärer, som också kan göra världen mer begriplig, mer allmängiltig också för oss andra. Det hör också till saken att Pamuk, som ju under många år har lagt ner hela sin själ i skapandet av det här märkvärdiga museet, han har gjort det ganska ofta i kontrovers med de turkiska myndigheterna av olika skäl. Han har gjort det under starka hot från grupper i Turkiet som inte är att leka med. Han har både hotats och trakasserats, stämts och fällts i domstol för att ha kränkt den turkiska identiteten. Några av dem som stämt honom för det här brottet i samma kretsar som låg bakom mordet på tidningsmannen Rant Dink 2007. Det här är inte personer som man leker med ostraffat. Nyligen skrev Pamuks författarkollega Elif Shafak en artikel i Svenska Dagbladet där hon vittnade om samma sak som många av er har vittnat om här idag. Hur självcensuren har blivit en del av varje turkisk konstnärs identitet. Hur minsta ord kan leda till att man blir stämd, förföljd, demoniserad och till och med fängslad eller mördad. Den här situationen i Turkiet är förstås bara ett exempel på hur hot mot konstnärer och författare ser ut i dagens värld. Vi har talat här om den islamistiska, jihadistiska terrorn som sprider skräck över världen. Den känner vi till. Allt sedan Rushdie-affären ser vi samma mönster. I Ryssland trakasseras fria konstnärskollektiv och fria teatergrupper. I Italien hotas, som du nämnde, Alexandra Roberto Saviano snart 10 år efter utgivningen av sin bok. Den som till händelsevis tror och ibland antyder att han koketterar med den fångenskap han tvingas leva med 24 timmar om dygnet i form av livvakter. Den ska läsa en artikel han nyligen skrev i tidningen Guardian där han väldigt ärligt och på samma sätt som många av er andra har gjort här idag vittnar om vilket helvete hans liv har blivit. Att hans liv har blivit förstört av den här jävla boken, som han kallar den idag. I Mexiko, där finns hundratals journalister och författare som hotas inte bara av brottssyndikaten utan också av det rättssystem som borde vara till för att skydda dem. I Sverige finns, trots era vittnesmål här idag, ännu inte samma grad av dödlig brutalitet mot författare och konstnärer och journalister. Inte i samma skala. Men det finns ju heller inte något skäl att ta lättare på situationen än